att myndigheterna måste bli bättre på att samarbeta. Över 10 000 poliser har fått utbildning i just våld mot kvinnor. Då måste vi se till att den som misshandlar bara genom att ge fler en chans att arbeta. Och det står Alliansen för. Tack Nyamko Sabuni. Jag känner att jag blåser lite och jag tycker i alla fall att det är medvind. Tack ska du ha för idag. Lycka till.